hemma eller på jobbet. Då dansar vi! Ja, yeah, kom igen! Och så höjer vi! Yeah! In i studion kommer Let's Dance-gänget! Jeanette och Cissi! De dansar! Och, de... och vi har lite konfetti här också, tror jag. Vad har vi, våra choklad? Vad har vi, våra choklad? Och våra godisar? Cissi kastar geléhjärtan också. Ja, det är fredag. Vi ska ha lite geléhjärtan. Det finns lite choklad också. Vi har ju ingen musik i studion. Nej, vi får välja antingen ditt mick eller musik. Vi tar ingen mick då. Till soffan framför CSI. Men tacka mot min kin och box med vitt vin när jag sa goodbye. Var det full partaj? Laddar om med Resorbo och en banan. Möter upp polarna nere på stan. Kanske köper något att ta på mig innan snart har finna laddat om. Redo för attack. Välkommen allihop på en rendezvous med RIX MorronZoo och Markolio. Vi säger